Ja. Det är 1917, det är vår på Seskarö. Och nyss har isen gått och lämnat plats för öppen sjö. Men kvar är ännu hungersnödens bäska andedräkt. Och kvar är än den ilska ransoneringen har väckt. I vår kamp för rätt att äta sig mätt, det skulle du varit med. Potatisen var slut, så även kött och tålamod. Men brödet fanns det gott utav i bagarns lagerbod. Det brödet var det tänkt för oss som nästan svalt ihjäl. Men vi stega in 300 man och alla är likväl. I vår kamp för rätt att äta sig mätt, det skulle du varit med. Då kom det två konstaplar ifrån fastlandet hit ut. För överheten ville lära oss att veta hut. De tog till förhör 4 utav våra män. Men hunger det är inget brott, vi fritog dem igen. I vår kamp för rätt att äta sig mätt, det skulle du varit med. Sen kom kaptel Wenzel hit den 30 maj. La till med 50 man vid läppen, ge vi ångbåts kaj. Och så tog sen nu fler utav dem våra till förhör. Men vi var nog nästan 1000 stor och ropa utanför. I vår kamp för rätt att äta sig mätt, det skulle du varit med. Kaptenens franska nerver tålde inte våra rop. Han gav truppen order att med vapen skingra allihop. Men soldaterna var arbetare och visste för vad vi slogs. Så vi tog utav de bössorna och jagade dem till skog. I vår kamp för rätt att äta sig mätt, det skulle du varit med. Än en gång visade sig överheten värda allt vårt hat. Då skicka ännu fler soldater hit istället för mat. Ja, önen blev belägrad utav makt och överhet. Men det vapen som vi hade var vår solidaritet. I vår kamp för rätt att äta sig mätt, det skulle du varit med. Till slut vi fick vårt bröd och vår potatis och vårt kött. Och det växte kraft och tillförsikt ur kampen som vi fött. Det vapen som vi hade var vår solidaritet. Och det vi lärde då blir våra barns erfarenhet. I deras kamp för rätt att äta sig mätt, det måste du gå med. I deras kamp för rätt att äta sig mätt, det måste du gå med. I deras kamp för rätt att äta sig mätt, det måste du gå med. I deras kamp för rätt att äta sig mätt, det måste du gå med. Jag har tyckt att det är märkligt att de inte mer har kommit ihåg Seskarö. Och det var någonting hemskt. Mammen och föräldrarna sa att de kommer att både mörda barn och allting. De trodde det allra värsta förstås, men... Ja, jag var med vid kravallerna 1917 och jag var 17 år gammal. Men jag minns det så väl. Ja. Mina vänner! Jag ska naturligtvis personligen göra allt som står i min makt för att söka lindra nöden. Men nu är det jag som vill passa på tillfälle. Och det allvarligaste påpeka för er. Det är brottsliga i att köpa bröd utan kuponger. Men vad ska vi äta då? Ja, det har skett här på ön vid några tillfällen. Och det är den direkta anledningen till att jag är här idag. Tvångsköp är och förblir en olaglig handling. Kronofogden kan vara förvissad om att öns organiserade arbetare tar avstånd från individuella brödköp. Ja. Men nu är det väl märkligt att det är sådana struntsaker som får myndighetspersoner att fara 1 mil över isen till vår ö. Länsdetektiv Glad kan skriva upp min namn. Rickard Dahlgren heter jag. Jag håller här Dahlgren. Nej, eftersom nöden drabbar oss alla tror vi bara på en kollektiv lösning. Ja!
just 1917, då hade ju kriget pågått i 3 år. Och maten började tryta lite överallt, men mest på Seskarö. Och det berodde ju bara på att just på våren 1917 så var det så svårt att få mat över till Seskarö. Genom isen varken höll eller brassan, eller bar som de sa. Samtidigt med den väldiga islossningen i Norrbotten ansluter sig hela partidistriktet till den vänster socialdemokratiska partiet! Arbetarna gör motstånd! Överallt! Revolutionen i Ryssland har givit oss hopp! Ja! Till och med herr Branting har varit över i Sankt Petersburg och hyllat revolutionen. Alltså, den ryska. För här hemma ska det inte revolutioneras. Här får vi inte ens angripa militarismen i ord. Än mindre i handling. Vi behöver fler och inte barn. Men fångarna gör sitt då. Men vi ska av oss i tar fest. Kamrater! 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 Herr Branting skriver i Socialdemokraten att vi, vänstern och ungdomsförbundet, har spårat ur. Men i själva verket är det partihögern som spårat ur. Göteborgfreden lagt socialismen på hyllan. Dessa socialpatrioter vill ha det till att massorna endast kombineras fram var tredje år för att rösta. Ingen upplysning, ingen agitation ute i bygderna. Nej, så! Kamrater, ingen kommer att ge arbetarklassen rättigheter, trygghet och makt. Den måste man ta sig! Vi arbetare måste mobilisera allt ert mod, all er klokhet, all er energi för att nå era mål. Därför säger jag, vakna! Vakna! Det är viktigt att vi flickor är med, särskilt nu. Jag vet inte, Eda. Om jag blir ledig från barnen. Klubbmötet är imorgon. Marta, nu måste du också börja komma på våra möten. Jag vill inte ha något mer Branting att göra. Ja, men det är väl ingen som vill ha med honom att göra. Du hörde ju vad Kata sa. Det blir fort en revolution hemma i Finland. Ni pratar då alltid politik. Men Gunhild, du som arbetar på ett bageri, du borde ju se orättvisorna varenda dag. Jo, i morse var det nästan otäckt. När arbetarna gick hem på middagsrasten, då tog Elsa, den yngsta bagarjäntan som står med mig i butiken, då tog hon fram en plåt med helt färska vinerbröd och höll ut den genom fönstret just när arbetarna kom. Och så ropade hon, kom och köp färska bröd, kom och köp! Fast hon visste att ingen av arbetarna hade några brödkort. Så tittade hon på mig och flinade. Och jag, min ynkedom, jag flinade förstås med. Men jag såg din pappa, Marta. Han blev liksom alldeles svart i ögonen. Jag blev riktigt rädd. Lydia, vi är hungriga. Vi vill ha mat. Idag ska ni få potatis. Potatis! Pappa! Pappa, vi får potatis! Ja, den här landshövdingen skickar oss. In med er nu.
Nu ska vi äntligen äta oss mätta. Vad är det som luktar så sött? Jag känner inget. Mina herrar, överste Gyllensvärd anmäler sig för tjänstgöring. Herr Horleman, om gränstrupperna höll samma höga kvalitet som Haparanda stadshotell. Sitt ner, käre bror. Kronofogden och jag satt just och språkade om arbetarsaken. Herr spionchef. Arbetarna är dåliga soldater, men bra måltavlor. Detta är min åsikt. Jag har fått i uppdrag av landshövding Murray i Luleå att hålla ögonen på industriorterna. Han har fått ett hemligt meddelande från civilministern. Civilister! Och arbetare. Vi uppmanas att förbereda samarbete med de militära myndigheterna. Har inte bror fått ett sådant hemligt meddelande från krigsministern om samarbete? Ja, de är oroliga i Stockholm. Hör, bror, det från krigsministern i Stockholm idag. Då stämmer det alltså. Ja, det är väl allt vi behöver veta just nu. Ja, men detta fick jag inte säga, mina herrar. Militära hemligheter. Käre bror, för mig är ingenting hemligt. Dessutom är jag utrustad med kunglig befallningsmans fullmakt och kan be, bror, om inte att starta krig, så dock om att beställa in en kupa konjak. Mina herrar, jag ber att få rekommendera mig. Vad gör du här, Nestor? Följ med mig hem. Nej. Jag ska gå på möte i Folkets hus. Du kan inte visa dig så där. Du har inte druckit på flera år och är värdantist dessutom. Nestor, gå hem och göm dig. Fredrika, jag är så olycklig. Vem är inte det? Det här är hela avlöningen. Är det allt du har kvar? Det är allt jag fick. Nästan.
Och inte nog med det. Jag har bråkat med Isi också. Men så, Panke. Men han stödde ju alltid oss på Sandvik. Vi fick potatis sist när vi strejkade. Det gör det inte bättre. De har dragit skatt från lönen. Gammal skattsaga, Sören. Och den där jävla fjärdingsmannen har varit där med sin tjocka päls och dragit av. Och en krona tog han själv för besvären. En krona! Då gick jag upp till Suopanki. Slog näven i bordet och skrek. Ni har rövat mina pengar. Jag har arbetat men får ingen lön. Jag har fem barn. Så Johannes Storhejskaren, sa han. Lugna dig. Lugna dig. Det är gamla skatteskulder som du inte kommer ifrån. Blir du kvitt med svenska staten? Så får du kanske vara med och rösta i höst. Vem fan vill rösta när det kostar pengar? Nej. Vi tar makten på annat sätt. Då smalde hans ögon. Han tog upp plånboken. Du lånar den här tian, sa han. Och gå hem till Fredrika så du inte gör bort dig. Gå hit. Dra skatt dit. Och låna åt helvete. Du gör herrarna som du vill. Snart kommer den tid då vi har makten. Och just som jag skulle gå, sa han. Kära Nestor, hur blir det då? Jo, sa jag. Då kommer min Fredrika att vara ung och vacker. Och ha mjuk röst. Jag ska ligga under ett trä i skuggan och röka 50 pennissigarrer. Och förvaltar Suopanki ska servera mig kaffe och konjak. Till sist så blev det så svårt så att de beslöt sig för att stanna ut av sågarna. Och så gick de på Folkets hus och hade möte där. Och... Några! Har du någonting att komma med? Unga nere, jag vet inte ensam ansvarig. Det där är bara undanflykter. Vi ska ordna ett möte nu! Ja! Varför inte? Ni har väntat tillräckligt länge! Information kommer att ges om inte det här mötet sker i laga ordning! Vi vill inte ha någon information, vi vill ha bröd! Låt dem få oss i laga ordning! Här och nu! Upp på brunnen med honom igen! Nej! Kärringarna är inte medlemmar i någon fackförening. Nej, men fältföreningen! Just det! Vad menar du med det? Vi har inte förslag, yttrande och rösträtt! Ja, men skicka ut sig! Vi har satt bort! Sätt igång då! Ja, sätt igång! Nu var det väl de som var förfärligt
förbittrade över att de skulle svälta, för de hade ju inte mycket mer att äta än bara kålrötter i alla former. De stektes och de kokades och de stuvades och de blev trött på det när det inte fanns något annat att tillta. Det var inte frågan om att de inte hade pengar, för att sågverkarna gick ju. De som hade arbete på Granvik och Sandvik, de förtjänade ju pengar. Men det fanns ju ingenting att köpa. Nej, fram med en buske! Upp med en buske! Kom igen. Jaha! Förslag till ordförande! Stående! Är det mötets mening? Ja! Jaha, ordet är fritt då. Rickard Dahlgren. I flera dagar har alla talat om en direkt kollektiv solidarisk aktion. Bagare Jansson har bröd så det räcker åt oss alla. Och han säger ingenting om vi köper det. Vi tar det själva och betalar vad det kostar. Och samma sak gäller bagare Eriksson. Men vi måste också ransonera så att alla får sitt. Förslag. 3-2 kilospaket till stora familjer. Ja! 2 till medelstora. Ja! Och 1 till ungkarlar. Villevalle där borta, han blir kontrollant. Sen håller vi alla käft så att inte Jansson eller vi själva åker fast. Ja, det blir det åtal eller förhör svarar alla solidariskt för det som skett. Ja! Ingen enskild får plockas ut och ställas till ansvar. Nej! Till Jansson går vi nu och imorgon förmiddag upprepas aktionen så att nattskifterna från båda sågarna kan delta. Bra, tack för ordet! Bra! Ja, tyst! Tyst! Det var mycket på en gång det där. Är det ett förslag? Ja. Ja, det är ett bra förslag. Ja. Har vi fler frågor och förslag här? K.P. Östman. Jag yrkar kraftigt bifall till det här förslaget. Bra! Är det mötets mening? Ja! Kan vi besluta i enlighet med förslaget? Ja! Var med och köpte bröd. Ja, det var han. Han var ju bland de första där i ledet. Och det var ju därför han blev först häktad också. Jag kommer till och med ihåg vädret. Att det var strålande vackert väder. Och vi var ute och gick. Du ska följa med till brädgårdskontoret. Länsman vill höra dem ett par saker. Vad i helvete? Nej men ta det lugnt. Det är ju ett förhör, ingenting annat. Och du blir inte ensam. Seken, Nordenstrand och ett par till ska också dit. Varför just vi? Vi står först på listan. Vilken lista? Glads lista? Den politiska listan? På de som ska arkebuseras först? Nej Nisse, så viktig är du inte. Det är den här brödhistorien. Det var någon som såg det. Vem?
Vem hade sett just dem? Det kan jag inte säga. Ja, ja. Vi vet nog vad vi ska göra om någon ska häktas. Eller hur är det? Vem har talat om häktning? Det är ju ett förhör, ingenting annat. Du behöver inte vara rädd, Nisse. Rädd? Hej då, Edo. Är det du som borde vara rädd? Han var ju inte så villig att gå ner, men han sa att det är inte frågan om annat än bara förhöra dem. Och så gick han ju ner och jag fortsatte och gick hem till hans hem och det satt där och väntade på honom. Men när han då aldrig kom, utan det dröjde och dröjde, så tänkte jag får väl gå ner och se vart han tog vägen. Så när jag kom ner på brädgårdskontoret då, så det fanns ju inget folk där, utan bolagsbåten Nils, den stod vid kajen och var färdig till att föra dem över till fastlandet. Men i alla fall när jag kom ner så knackade de på fönstret och ville jag skulle komma närmare. Och när jag kom dit så sa de att vi är häktade och ska föras med båten upp till Haparanda. Så du kan väl vara snäll och försöka larma folk. Försök få hit några som hjälper oss. Och det gjorde jag. Från fackföreningsmöte. Vi har bestämt att alla som var med vid brödköpet ska skriva sitt namn på en lista. Sen ger vi listan till länsman. Varsågod, här är de skyldiga. Fängsla alla eller låt bli. Vad kan han göra? Men, ja, just det! Hallå! De har tagit Nisse! Va? Länsman har tagit Nisse och Säker och två till. De är på brädgårdskontoret. Nu måste ni båda upp folket. Fridem och Granvik och Sandvik och Träsket där de spelar kort. Är det Sandvik? Jag sprang över till Fridhem och där mötte jag en massa pojkar och de sa jag spring nu åt alla håll. Försök att ropa och så att alla kommer och det gjorde de. Om en liten stund så var det ju samlat en massa människor där. Alla familjerna och skickade, för vi är lika skyldiga varenda människa. De tyckte ju det var hemskt roligt att en 3-4 stycken skulle sitta oskyldigt. Det är ett visst förstånd. Våra egna listor. Hur går det med dem? Är listan alla färdig med sitt arbete? I helvete heller när det kommer sånt här! Herr Fortemann ska gå på bolagskontoret för att ringa. Han tycker smittar! Sedan återkommer han.
Det blir positiva besked för vår del. Det har någon fri väg och inga fler dumheter. Härigenom så kom du att spela en viktig roll i upptakten till kravallerna. Ja, det blev väl så att när jag numera tänker på det så var det ju själva orsaken till att kravallerna blev. För hade jag inte gått ner på kontoret och inte larmat folkmassan än så hade ju inte det här kommit att ske. Utan de hade bara tagit de här fyra männen och så hade de fått sitta för brödköperna. Men det här vände ju sig till helt annat. Parkering av truppen verkställd. Det är bra, Fenrik. Beordra lediga. Ja, kapten. Lediga! Vad är det för folk? Flytta på er! Vad är det för folk? Tyska! Jag är general också. Vem är ni? Maria från hamnen. Fenrik! Fraternisering är strängeligen förbjudet. Ja, kapten. Ni får inte tala med folket. Kör undan då. Det här är min arbetsplats. Ni tycks inte arbeta så det stör. Undan, kärring. Fenrik, gör klart för avmarschen till förläggningen i skolhuset. Ja, kapten. Giv upp! Höger upp! Avdelning framåt! Marsch! Säg att det är fel på kättingen. Ja. Ni hinner inte laga den före frukostrasten och efter rasten ger ni upp. Förstår du vad jag menar? Det är ju lagat på en halvtimme. Per Rolfström, lyssna på mig. Vi måste ha ett möte. Vi måste se till att de inte börjar fängsla folk igen. Vi går i strejk. Vad i helvete? Ja, men storsågen still fungerade också som en påtryckning på dem. Förstår du nu vad jag menar? Det är inte säkert att du får alla med på en strejk.
Det kan ju finnas de som är rädda för bolagsledningen. Men om inte du lyckas starta maskinen efter rasten kommer strejken att bli total. Ska ni lägga det här på mig? Jag vädjar inte till din klasskänsla, utan till ditt förstånd. Särskilda kommittén har haft ett möte idag på morgonen och diskuterat läget. Jag tror inte du skulle få det trevligt i fortsättningen om du gick emot dina arbetskamrater. Jag vill inte gå emot någon. Men du förstår väl att bolaget misstänker mig? Ett sånt fall går kollektivet före den egna bekvämligheten. Och du tillhör ju kollektivet. Än så länge. Nu kommer Wallin. Forsberg! Maskinen står, hör jag. Ja, det är fel på kättingrännan. Jo. Men jag hör också att det talas om strejk. Jag menar, Forsberg har väl inte gjort något med maskin för att liksom hjälpa till? Nej, det vore ju inte likt Forsberg. Och sabotage, det är ju en allvarlig sak. Och det är laglig mening. Och vad det gäller arbetsgivarens förtroende. Ja, men det förstår väl kassören att något sånt skulle jag... No, det är bra. För det finns ju de som har ögonen på Forsberg. I förtroende kan jag säga det. Att på den lista om brödköp som länsman hade, där förekom Forsbergs namn, belagt med vittnen och allt. Just bredvid de där ynglingarna, Sandberg och Nordenstrand. Och de har ju fått ta på skogen nu. Ja, då ser Forsberg till att det här blir reparerat. Han kan ta Pettersson och Enbom till hjälp. Det räcker om det är klart efter rasten. Ja, det gick ju som ett eko över hela Seskarö, så det var, alla fick reda på det, att nu hade de skickat en massa militär kring, och det var där kring bageriet, och då samlades ju alla människor där. Så var ju då militären där och de här från Haparanda. Släpp fram honom där! Överheten här. Kronofogden och detektiv Glad och Falk med sina soldater, kapten Falk. Och sedan börjar de plocka in folk. De har tagit vilt, Leo! Vad är det för något? Gå inte in på honom, det blir en olycka! Satan, Gustafsson! Du har så att de har pojkats! Den är ju bara orden! Thank you.
och han spelade arbetet söner så det ekade. Men att det tyckte de ju inte om, för de ville inte höra det. Stäng av den där! Det blir enformigt och det stör förhören. Stäng av den! Det är en order! Den kommer att beslagtas. Vi ska göra den bestått! Plutton! Uppställning! Anmälning! Framåt! Fast! Anmälning! Halt! Kapten, plutton enligt ordning. Det är bra, Henrik. Jag tar befälet. Ja, kapten. Kronans mark. Vi står var fan vi vill. Ja, jag ska skilja lagen snabbt. Tystnad! Då kom han ut, kronofogden, och sa att de absolut skulle skingra på oss. Men det gjorde de ju inte, utan de stod som statyer. Och hör ni noga upp. Till upprors stillande må krigsmanskap användas. Dock äger det ej och upprors med vapen för att bruk. Än den på stället varande civilmyndighet. 3 gånger ljudligen i konungens namn. Anbefallt dem att genast åtskiljas. Vid äventyr att vapenmakt eljest användes. Så, i konungens namn uppmanar jag er således att åtskiljas. Annars skingras ni med vapenmakt. I konungens namn. För andra gången uppmanar jag er att åtskiljas! För tredje och sista gången i konungens namn anbefaller jag er att åtskiljas! Jag tror de inte där hittar mot sig! Ja! Kapten Falk! Skingra folket! Ska ske, herr kronofogde!
Viktor! Kapten Falk, gubben Lindfors och Otto Eriksson blev sålat. Pojkarna de kom fram och kom med dragna bajonetter och gick mot folkmassan. Men arbetarna hade väl haft tillfälle att träffa några av dem i alla fall, så att de hade kunnat förklara för dem varför det här egentligen hände. Och jag kommer särskilt ihåg Richard Ahlgren när han sa det här, att tänk pojkar på vad ni gör. För det är egentligen svälten, det är brödet det gäller, sa han. Det är brödet. Och när de kom ända fram till folkmassan då, så tog bara de och bröt av dem. Jag tog gevärerna. En del släppte dem nästan godvilligt, men det fanns väl några som det försökte hålla kvar dem. Men när de då började springa uppåt skogen, då var de mera villiga att släppa ifrån sig då. Så att de fick nästan alla gevären utav dem. Och en av militärerna, kommer jag ihåg, han blev ju dövförskräckt, så han hoppade i en brun. Alltså, när det här var över nu så gick jag ju och skulle säga till pojkarna här att nu pojkar får ni komma ut, för nu har arbetarna vunnit igen. Så att militären har sprungit i skogs och det är bara att komma ut, sa jag. Men jag hängde i fönstret när jag sa det. Fönstret var väldigt lågt och då var det någon som ropat: nu har de skjutit Eda. Men då sa jag det, att nej, då sa jag, jag inte skjuter, men jag skulle bara säga åt grabbarna att de ska komma ut, för nu har militären flytt till skogen och arbetarna har fått gevären. Så ja, när jag var på envägen, det var en stor grind där på den tiden, och jag skulle ju ut därifrån. Då kom en militär springande, det var en liten stig upp mot skogen där. Och han hade en bössan, och om det var mer. Han sa, ta det här, sa han, och ge det åt dem. För han ville inte behålla det när alla de andra hade lämnat sitt. Och då tog jag det här geväret och bar det till Richard Dahlgren. Och sedan gick jag hem. Och det sades, jag var inte själv med på dansen på kvällen, men det sades att de hade dansat och haft så roligt och haft liksom fest på Folkets hus.
En fyrfallig näve för våra kamrater i vapenrollen! Näve då! Hurra! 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 Ett fyrfallig näve för Seskaraborna! Näve då! Hurra! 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 Fick ju förstärkning sedan och det kom till och med krigsbåtar in och låg med kanonerna riktade mot den där svältande folkmassan. Det tyckte man ju var mest kusligast, för det blev ju så mycket militärer som kom. De sa att det var kring 500 stycken och de kom över på ön och de började plocka in folk på nytt och den ena efter den andra. Och ja, det var någonting hemskt. Det var förfärligt hemskt. De hade en kanon stående på Sandvikskajen och så alla dessa beväpnade militärer som gick och så den här kanonbåten som stod där utanför. Så det var rysligt att se det. För det var precis som det var krigstillstånd. Frågan om häktningar. Murray. Murray. Jag kommer i första hand med mat. Lossningen är i full gång. Och livsmedel kommer snarast att skjutsas ut till öns handelsmän. Tyvärr gick det inte att uppringa någon potatis. Jag skulle gärna vilja tala till öns befolkning. Jag kommer gärna till folkets hus. Går det bra? Ja. Ska vi säga klockan 2? Vi går inte till folkets hus så länge militären ligger där runt omkring. I Sundsvall 1879, då lät landshövding Treffenberg omringa oss och sen plocka ut en och en. Någonting må man lära av historien. Ja, Östman. Ja. Jag vet inte vem farbror är. Men vid detta tillfälle råder annorlunda förhållanden. Därför säger jag som Treffenberg den gången. Jag är en, I är tusenden. Men jag handlar tvärtom. Jag kommer därför för att visa myndigheternas goda vilja
att låta dra tillbaka samtliga posteringar. Och om vi vidare kommer bra överens kommer samtlig militär att avsegla inom de närmast följande dagarna. Klockan två alltså. Klockan två. Låt trupperna återgå till förläggningen. Och där är det kulsprutorna. Du kan röra. De kommer. Landshövdingen har fått vårt löfte om att vapnen ska återlämnas. Men det visar sig att de inte finns i Folkets hus källare. Därför har jag kallat hit det från fackföreningen och särskilda kommittén. I Folkets hus hade ju militären hittat dem direkt. Vet du var de finns, Oskar? Nej. Vad är det åt käften då? Rickard Dahlgren. Jag vet inte var de finns. Men i kommittén vet vi vem som fick i uppdrag att gömma dem. Och mer ville vi inte veta om vi skulle åka fast och bli pressade av polis. Om vapnen ska återlämnas, ska det förbli okänt var de göms och av vem. Bra, då gör vi så. Det går säkert landshövdingen med på. Jag anser att de inte ska återlämnas. Va? Ni hörde telegrammen från Ådalen och Basken. På många håll här i landet bildas det arbetarråd för den fortsatta kampen. En utvidgad kommitté här skulle motsvara ett sånt råd. Och det är helt i linje med vår partis utsända manifest. Vidare har jag träffat finska kamrater som berättar att man bildar röda garden. Vi vet inte vad som kommer att hända varken i Sverige eller Finland den närmaste tiden. Kort sagt, vi eller andra arbetare kan få användning för gevären. Tycker du inte det räcker nu? Ockupationen kommer att fortsätta tills de grävt inom hela ön. Du drar evig olycka över oss. Men du bara säger att vi slängde dem i havet. Det tror han aldrig på. Och förresten är det Ådalen-telegrammet det är inte mycket för. Upphetsade ungsocialister har gått om där nere. Och Flamman skriver att vi ska hålla huvudet kallt och det ska vi också göra. Inga fler obetänksamheter. Flamman menar kallt och inte nedböjt. Det blir generalstrejk när som helst. Och förresten är det på tiden att vi också bildar arbetarråd som kan ta över sågverket. Håll till saken! Och saken är den att vi, genom vår renhet och styrka, satt oss i respekt hos myndigheterna och har ett utbrett stöd hos Sveriges alla arbetare. Låt oss inte äventyra detta. Jag håller med om vartenda ord. Låt oss inte äventyra detta. Vi är mitt uppe i någonting som pågår. Vännernas antal växer. Fienden är skrämd och desperat. Men låt oss då verka i linje med det som sker. I den historiska utvecklingen, som oundvikligen förr eller senare, leder fram till revolutionen och arbetets seger. Om alla nu formulerat sin politiska visdom, föreslår att vi beslutar oss, det vill säga vi återlämnar vapnen. Just det, det får du ordna, Dahlgren. Om Kalle Enbuske och Anton Wikström hade varit här, då hade det blivit majoritet för att låta vapnen ligga. Men nu är de inte här, och riskerna är för stora, och ett löfte är ett löfte. Rickard Dahlgren, han vet vad han måste göra. Och sen beror det på hans karaktär om man kan erkänna en ändrad ståndpunkt. Min karaktär är fullständigt ointressant. Men låt oss då avsluta skärmytslingen vi haft med klassfienden här på Seskarö. Världen går mot många nya och större Seskarö. Och den gången ska vi vara bättre förberedda.